Morgon. Ja. Nu är 9:06 flyger fram. Och vad heter det? Nu är vi på väg till Teneriffa. Och jag ska precis åka fram till den där. Fyra. Och jag åker fram. Och sen är jobben så här, kolla när håller på och gidrar. Du vet, håller på och gidrar. Så när ingen annan håller på. Det är då de flyger fram. Och så kommer de så här. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Och alla får komma med. Och så. Ja. Nu jävlar, nu går ju tåget. Ni ska ju ta 5 över halv. Vi ska inte se samman. Johnny är ju där. Johnny. Du vet. Och så fyra spänn kostar frimärken. Hur betalar utan moms, du vet, när du åker till jordbruksöppen. Kostar 4 spänn för frimärken. Men vad fan, skit vill jag i, vad fan. Nu är det resan som gäller. Men fan, jag gillar inte det här, men du vet, när det finns en hårs, det är i Spanien, du vet. Fan, jag vill ju ha grejer, du vet. Men, ja, vad fan, vi tar och köpa med busskort så går det ju bra. Tar man med sig busskortet så får man grejer. De byter ut det, du vet, byter. Ja, men. Alla sånger, du vet, när du kommer dit. Och så bara, när du flyger fram, du vet. När 4 stycken kommer fram. Och så blir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja. Och så blir det höger, vänster, höger. Du kommer fram till det här. Där är jag. Där är man allihopa. Ingen annan har någonting. Heja Bajen. Nu måste jag gå kvarta. Så nu får vi ta stänga av det.